Det är inte varje dag man får uppleva en sån här fin soluppgång till havs. Så det är bara att passa på och njuta. Brallat i ordentligt. Vi kör renat, inrullat genom, och vi har vind in på sidan, och det är 30 knop och maxat till 36, och vi har över 8 knop. Jag tror bara att det är ett lokalt. Blås och väder. Det var lite mer än ett lokalt lågtryck. Det skulle fortsätta ungefär så här hela natten också. Så. Bara för att ge en känsla för hur det är. Det är kolsvart ute. Ändå är det lite stjärnor som syns idag, men det är ändå förbaskat mörkt där ute. Man ser att havet är lite mörkare än himlen. Som en svart massa. När man sitter här i sittgrunden så ibland dyker det upp vita lysande vågor som bryter bakom båt. Jag har haft mellan 20 och 30 knop. Vind i natt. Lite spännande kan man väl säga. Segla just nu. Klockan är ungefär 2 på natten. Så det är 5-3 timmar kvar innan det blir ljusare. Och där vi är så har vi typ 4,8 km vatten under kölen. På Biscaya Abyss Plateau.
syns någonting. Fast det är lite farligt. Det är lite mareld i vattnet, men det syns inte på kameran. Så brotten lyser upp ibland. Ganska effektfullt, får man säga. Ja, det var svart. I natt hade vi vågor som bröt i höjd med lyftarmen vi har på radarstolpen. Så bara det vita skummet och så hörde man ett fräsande ljud. Aldrig något vatten som landade pack direkt, utan båten höjde sig så fint och så gick vågen under. Nu ter sig Biscaya lite annorlunda jämfört med i natt. Nu blåser det bara 13 knop. Det är ljust. Vågen har lagt sig. Nu är det mycket lugnare segling. Här framme någonstans i diset ligger Spanien nu. Jag har ungefär 4 timmar kvar att segla innan vi är inne i La Coruña. Man borde kunna se fastlandet eftersom jag tror att det är höga berg här. Och vi har ju mobiltäckning, så att det ligger nog dolt i diset. Hallå, delfiner. Var är ni? Där. De är så kvicka. Nu är vi snart framme i La Coruña. Vi fick en ganska snabb överfart av Biscayabukten. Tog bara 2,5 dygn. Det blev lite blåsigare än vi hade tänkt oss. Men det gick bra ändå. Nu ska det bli skönt att komma land och äta lite spansk mat. Jättefin marina här i La Coruña, Marina Real, men den låg precis vid Tivoli. I nästa avsnitt så gör vi lite utflykter kring La Coruña.
Och sen fortsätter vi vår segling ner till Galiciens härliga vikar. Var vår första ria som vi lämnar nu.